Får vi se då hur det går för Konrad Logau. Den är 70 snarare just nu, men nummer 3 Copper Beach och hur det kommer att utveckla sig. Loppet i inledningen. Med tanke på de största konkurrenterna har invändigt. 1 Jewish Banker, 2 Mega Maneo, 3 Copper Beach. Det lär bli åka av. Det har varit åka av i de andra loppen. Så att... Ja, det har verkligen varit tävlingar idag. Och som sagt, vid inledningen här kan vi förvänta oss då en riktigt, riktigt vass öppning. Vi är 75, sjunde avdelning. Där har startbilen släppt iväg fältet och 1 Jewish Banker, 2 Mega Maneo, 3 Copper Beach öppnar bra. Vi galopperar både 1 och 2, både 1 och 2, både Jewish Banker och Mega Maneo. Och Copper Beach, han är i dryga längdens ledning redan. Ja, det var liksom över då direkt naturligtvis då konkurrenterna innanför galopperar. 3 Copper Beach har tagit hand om kommandot i nummer 8 Loyla Väck som har kommit upp på utsidan. Ryggledaren hittade Johan Untersteiner med den nummer 4 Swept to Victory. Och där lever Konrad Logau ha sin värsta konkurrent. Ja, och hoppas han för Konrads del att han är medvänt. Veten om vad han har som du säger, värsta konkurrenten. Den har han i rygg som du säger nu. Kommer via tredje spår nummer 12 Global Investment som är på väg fram utvändigt om ledaren halvvarvet på 10,7. Då får han Loyla Väck andra ytter 3 på inne nummer 5 Time to Say Goodbye tredje utvändigt. Nummer 6 Turnaround som vi ser nu var nummer 7 Spända E-mod. Invändigt sedan nummer 10 Vitess där i andra spår nummer 11 Matrix Reloaded. Sen ansluter du invändigt nummer 1 Jewish Banker. Sist i andra spår har vi nummer 2 Mega Maneo. Sist invändigt nummer 9 Debbie Brodda. Men Copper Beach sträcker ut mot den sista långsidan. Han har Global Investment utvändigt. Och han har framförallt Swept Victory i rygg på ledaren. När vi strax kommer till passering den första kilometern så har väl ändå farten bedarrat en aning. 12,5 första varvet. Ja, det är väl ingenting att säga om i det här gänget. Och Konrad är säkert medveten om vad han har att göra. Jag tror att han har fått en bra häst utvändigt om sig i Global Investment. För den brukar ju hålla in. Nu drar Konrad upp tempot här. Men håller fortfarande. Han har sin hela längd till godo så att säga. Vill ha det. Men nu ska vi se om Johan Untersteiner kan backa sig loss här. Ja, jag tänkte att han smygbackade först. Ja, men det var luckan han letade. För ibland kan man ju backa. Ja, och då stack Logauer. Nu sticker Copper Beach. Nu sticker Copper Beach. Kan hon ta upp jakten? Det är Swept to Victory som försöker ut i banan. Vi vet vilka avslutningar hon besitter. Men Copper Beach kan ju avsluta han också. Och han har en betryggande ledning. Swept to Victory spurtar bra. Men det är inget hot. Utan Konrad Logauer kan knyta höger näven. Och konstatera att han har avslutat väldigt raskt. Under 10 sista 411 fort sista kilometern.